Vi är nu inne i skolsalen och här ser det ju ut att råda kaos, men ur kaos föds ordning. De gamla kläder som ni ser här hittade vi i en byrålåda och önskar oss alltså en skyltdocka för att kunna göra i ordning dem, ta vara på dem och visa upp dem. Det här gamla skolskåpet som var fyllt med böcker är numera lite utav ett skolmuseiskåp. Med överst finns det biblar och psalmböcker från gamla förabor, även lite äldre. De allra äldsta förvarar vi i vårt arkiv. Där förvarar vi också alla de skolböcker från den tiden den här lokalen var skola, alltså fram till år 1901. Och längre ner finns mer välkända skolböcker att bläddra i och titta på för besökare. Ja, det är som synes böcker överallt runt omkring mig och det här beror ju då på att varje gång det har varit en skolnedläggning så har man tagit med sig en hel klassuppsättning utav skolböcker och skänkt dem hit till hembygdsgården. Vi har inte möjlighet att kunna förvara och förvalta dem på ett rimligt sätt för framtiden och har därför under sommaren haft överlåtelse mot bidrag till hembygdsföreningen som har kunnat få ta med sig och förvalta en bok istället. Vårt sätt att lösa ett annars stort problem. Även i lärarens finrum finns det möbler med blåa lappar som ska flyttas om inne i lokalerna. Under sommaren har vi haft försäljning av äldre exemplar av Öländsk bygd för 20 kronor stycket. Och det finns fortfarande några exemplar kvar om någon är intresserad. Och här har vi ett swishnummer också om någon är intresserad av det. Som sagt, pengarna drar iväg för oss men vi tycker att investeringarna är viktiga. Att vi kan göra alltihopa det här beror på framförallt också att vi öppnat upp fonder. Pengar som skänktes till minne av Inge Karlsson Fålberga som var mycket engagerad här i förra hembygdsförening. Liksom Hans Axelsson förra by. De pengarna kommer nu väl till pass för de investeringar som görs framförallt utomhus och i stenhuset. Och nu är jag alltså framme i det rum innanför köket som är tänkt att bli vårt tillgängliga museirum för föremål som var hushållsnära. Här tänker vi ta ner lite separatorer, lite hushållsredskap och kunna visa fram dem i bland annat i det här skolskåpet. Vice ordförande Kristin Andersson och jag har varit på studiebesök i både Källa museibyggnad, gamla skolmuseum eller museilokal och i Persnäs skolmuseum som har hembygdsmuseet som har jättemycket grejer. Det här skåpet rakt framför oss nu är det enda skåp som kommer att lyftas ut. Det kommer att användas som utställningsskåp i uthuset i det museet. I övrigt så är det som sagt 12 stora tunga möbler som ska byta plats här inne i huset. Och jag har som tur är några vänner från Syrien, starka ungdomar. Alan, Malek, Mohammad, Abdullah, Edin. Några fler som kommer att hjälpa oss att göra den här stora omflyttningen nu i augusti. Och sen bjuder vi in er allihopa till att komma och se på våra nya tillgängliga museilokaler sommaren 2021. Nu lämnar vi förra hembygdsgård och hembygdsparken för idag. Nu vet ni lite mera vad vi håller på med. Och är det någon som har tid och lust att hjälpa till och tycker att ni är bra på någonting, kanske märka de föremål vi sedan väljer att ta ner och visa eller vill vara med och välja ut de föremål ni tycker ska visas, så ni är varmt välkomna att höra av er. Jag lägger in några bilder efter den här filmen så ser ni det arbete som gjorts under det här året. Och så hoppas vi på att år 2021 blir ett år med full aktivitet i hembygdsgården i Lunderna. Och nygamla men tillgängliga museum som visar en del av föremålen. Välkomna hit!